Hallå, hej, hallå, någonting. Jag vet inte vad jag ska säga. Eller jag kan säga glad midsommar och där är lava av någon anledning. Men nu när ni säkert var jag varit. Och jag har varit på semester och jag har varit sjuk. Jag var sjuk i typ en vecka, sen har jag varit i Danmark. Så har jag varit i Göteborg sen ni kommit hem. Jag kom hem idag. Vi har haft mig som var på Liseberg. Åh, vad smart jag var. Min röst är inte riktigt som den ska. Jag hör det. Så, bättre. Men, ja. Men nu är jag tillbaka igen. Och det här ska bli min custom map. Jag ska göra. Jag håller på med den. Och, ja, ni kan vara en liten tjuvkik här. Så man startar här nere i den här sängen, så man liksom vaknar upp här typ det är morgon och man ska upp till stan som jag håller på att bygga. Här är ens hus, en liten boll, förbjudet i Minecraft, bollar. Och ja, jag har inte kommit jättelångt, men jag har typ gjort två byggnader och det är fängelset och det där huset man vaknar upp i. Det är som ett ekollon. Ja. Mer vet jag inte om jag har att säga. Jag ska börja klistra upp lite intron. Lätta intron. Jag är inte jätteduktig på sånt, men vi får se hur det går. Från intromusik och skit. Ja. Nu ska jag hoppa ner för berg. Bara för att jag kan. Det här var en snygg grej. Här måste jag bygga någonting. Så avsedd plats för att bygga. Ja, men glad midsommar på er. Glad sommar. Och jag hoppas att vi ses snart. Ni som tittar på det här. Jag hoppas att vi ses snart. Och